Vi har klart för start, lopp 3. Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i det tredje loppet. Snabbast ut från springspår 6, Enable Pepe. 6 Enable Pepe till ledningen där bakom nummer 5 Propelli Silvio. Det blir första häst i andra spår för 7 Charlottas Snortra. I den första svängen strax ur den så leder 6 Enable Pepe. I ryggen nummer 5 Propelli Silvio. Via tredje spår längre ner nummer 5 Gasparito. 6 Enable Pepe upp till 500 meter på 19,1. Då landar 4 Gasparito först utvändigt. Det är tredje invändigt för 3 Ben Hogan. Som följs av nummer 1 Sweet Like Candy som har fjärde invändigt. Femte invändigt för 2 direktvendil. Sist i fältet 7 Charlotta Snortra. 1300 meter kvar till mål för André Eklund där fram i ledningen tillsammans med 6 Enable Pepe som han deläger och tränar även själv. Paret bakom 5 Propelli Silvio, 4 Gasparito, 1000 meter har travats för Enable Pepes del på 18,7. Då ser vi andra utvändigt nummer 2 direktvendil när hästarna nu ska ut på slutrundan. Tredje in är 3 Ben Hogan, fjärde in är 1 Sweet Like Candy, lucka till 7 Charlotta Snottra. 6 Enable Pepe har nu dryga 800 meter kvar till mål. Jag ger sig strax ut på den sista bortre långsidan. Utvändigt 4 Gasparito, där bakom i ryggen 5 Propelli Silvio som har rygg på ledaren, andra utvändigt för 2 direktvendil. 1500 meter, passeras på 18,5. De ger sig strax in i slutsvängen, 6 Enable Pepe leder. 6 Enable Pepe, 4 Gasparito, fortsatt i ryggen nummer 5 Propelli Silvio. Så ser det ut här när hästarna strax är i mitten av den sista kurvan. Ledning som det har varit hela loppet för 6 Enable Pepe. Som kommer att komma först in på upploppet. 4 Gasparito finns på utsidan. Där är rygg på ledaren nummer 5 Propelli Silvio. Inför upplopp 6 Enable Pepe leder. 6 Enable Pepe provar att sticka undan där framme. 5 Propelli Silvio kommer via stretchen med grepp för 6 Enable Pepe som har klart grepp med kort bit kvar till mål. 6 Enable Pepe. Welcome to your life.
Då har vi resultat ifrån loppet 3 här. Segrare nummer 6, Enable Pepe och André Eklund. Tvåa nummer 5, Propelli Silvio och Johan Untersteiner. Och trea nummer 4, Gasparito Mikko Aho. Ordnings följd 6-5-4. Enable Pepe som är uppförd av Peter och Börje Enberg. Det är Peter Enberg och stall André Eklund AB som äger. André Eklund tränar och det var även han som körde till seger. Vi har Peter som äger hästen. Hej Peter. Grattis. Tack, tack. Hur känns det här? Mycket bra. Vem är du? Kille från Dalarna. Bott i Skåne ihop med André nere på samma gård. Då. Så jag har känt han i 20 år. Sen han var liten grabb. Och då skulle vi ha en häst ihop, sa vi. Så det vart den här. Så det duger. Vilken saga. Ja, ja, skoj. Grattis. Tack. André Eklund får ta emot blommor och priser för Enable. Peter, som man ska säga, PP. Ja. Är du Peppe eller PP? Ja, som hästen. Ja. Enable. Så. Det är krångligt det också på engelska. Ja, jag vet inte vad han hittade det namnet, men så heter hon i alla fall. Det verkar vara en rolig saga bakom den här. Eller saga, en story i alla fall. Nej, men det är ju roligt att vi har en häst ihop, jag och Peter. Och han... var ju, eller när jag var riktigt liten, en grabb liksom, så... Riktigt, om det är 20 år sedan måste du ha varit så här 14-15, va? Ja, men då tycker jag man är en liten grabb. Och då var ju han liksom den fräcke i sällskapet när vi, om man säger liksom, när vi åkte på trav och sånt upp med pappa och Matt som också var med då, så var det ju Dali som vi kallade han, och den fräcke, så... Han har haft mycket roliga historier att berätta. Han har lärt dig mycket hyss. Ja. Nej, jag tar det inte här. Vad är det här för något då? Vi ser nu. Nej, men hon liksom har tagit fina steg för varje start. Vatt sådär lite. Jag tyckte att du känns som kanske lite enkel häst från början. Men hon har växt för varje uppgift hon har fått och blev bättre och bättre. Och idag var hon liksom, ja, riktigt fin och gjorde precis det hon skulle. Och lite där till för att hon gick undan på så lätta ben. Var det lika enkelt som när du ska ut från sidan? Ja. Hur ofta är det? Sällan. Grattis. Tack. André Eklund med Enable PP.